Hej, det är vi som är arbetslag 1 på Sövesta skola. Jag heter Gunilla och jag jobbar i årskurs 3. Hej, jag heter Siv Inger och jobbar i årskurs 1. Jag heter Anna och jag har både 2:orna och 3:orna. Hej, jag heter Thomas och jag har hand om den kreativa biten, slöjd och teknik. Hej, jag heter Pernilla. Jag har ansvaret för förskoleklassen. Hej, hej. Det är jag som är Lotta. Jag är specialpedagog på skolan. Tillsammans är vi bra på att vara nyfikna. Att prova olika arbetssätt. Att ta tillvara elevernas idéer. Att tillgodose elevernas olika behov. Vi har bred kompetens, men vi hoppas att Tänk om ger oss energi, förmåga, kunskap, redskap för att bli den bästa skolan för våra elever. Tack och hej från oss.